4, 3, 2, 1, kör. 150. Vänster 5 över krön 50. Höger 5 minus 50. Vänster 2 plus nyp över krön till höger 4. Vänster 5 40. Höger 5 över lyft 60. Höger 2 plus 50. Krön till vänster 6 50. Höger 3 minus Kings 150. Vänster 2 minus nyper där framme 60. Höger 4 plus över krön nyper 50. Vänster 2 plus över krön halvlång förbi vägkrön 40. Höger 5 över krön nyper 3 i vägkrön 40. Höger 4 minus 50. Vänster 4 över lyft ner 40. Vänster 3 minus i höger 6 över krön 50. Höger 4 nyper över krön 40. Vänster 5 minus över krön 80. Vänster 4 över krön 70. Höger 4 över krön halvlång nyper något sten inne. Till vänster 5 minus 50. Krön 100. Höger 4 halvlång 40. Krön vänster 3 minus över vägkrön 120. Det är vänster 3 här förbi vägkrön. Vänster 3 minus 80. Krön höger 4 plus halvlång pass upp nyper 2 smalt. Det är höger 4 plus halvlång nyper 2 smalt 40. Höger 5 över krön 40. Höger 4 plus 200. Höger 6 över vägkrön till höger 3 200. Vänster 2 minus i krön 80. Det är vänster 2 minus i krön 80. Höger 2 över krön 150. Det är höger 2 över krön 150. Vänster 3 minus förbi mål 40. Höger 3 minus ner över krön.